säger jag välkomna till David Ludvigsson och Madeleine Larsson. Och ni har ju långa listor på era meritförteckningar. Men jag ska säga att du, David, du är historiker och biträdande professor vid Linköpings universitet. Och jobbar med lärarutbildning bland mycket annat. Och så har du arbetat med ett forskningsprojekt som vi kommer att få höra mer om idag, som heter Skolbarn relaterar till historiska platser. Jag säger inte mer om det nu, för det ska du säga någonting om strax. Och Madeleine, du är också väldigt välkommen. Du är ju doktorand i historiedidaktik och har inriktning på museipedagogik, högst aktuellt för oss här idag. Och så jobbar du på lärarutbildningen i Kristianstad, högskolan i Kristianstad. Och ni är lite ihopkopplade, för David är din handledare, eller hur, för den här doktorsavhandlingen som du skriver. Så jag lämnar ordet till er och ni får berätta om era erfarenheter av samarbete mellan skola och museum. Varsågoda. Tack så jättemycket, Charlotte. Och tack för att vi får komma hit. Och jag kan väl börja med att säga att jag och Madeleine, vi har intresserat oss för kulturarvsmiljöer och museer under ett antal år. Vi har ju jobbat tillsammans i 8 år ungefär. Är det väl 7-8 år? Och jag har haft forskning på det här området själv under kanske 10 år. Så att det här ska bli jättekul att prata om. Men Madeleine, kan inte du börja med att berätta lite grann om den studie som du har jobbat med under de senaste åren? Absolut. Ja, jag undersöker då den museipedagogiska praktiken, hur historieundervisningen där tar form, vad den innehåller. Jag undersöker hur museipedagogerna och hur olika materialtyper påverkar den historia som gymnasister möter. Så mitt fokus är ju gymnasister och de ämnesplanerna då som är kopplade till historieämnet i gymnasieskolan. Jag tittar på olika materialtyper. Ni som har besökt museerna, ni vet ju att vi har olika typer av material. Vi har scener, uppbyggda scener, vi har äkta föremål och så vidare. Så jag tittar på mina forskningsfrågor här. Jag tittar på museipedagogerna, deras undervisning. Vilka materialtyper tar de in och hur används de? Vilka aktörer och vilka perspektiv förekommer? Och så kopplar jag det till hur det stämmer överens, hur det korrelerar med ämnesplanernas centrala innehåll och kunskapskraven. Så då har vi ju ett möte, hur fungerar det här mötet? Några ord ska jag säga det, David, om mitt material också. Ja, men gör det. Ja. Då har jag ju mina metoder först. Jag har ju gått med museipedagogerna på deras visningar. Så jag har observationer. Från de här observationerna så har jag fotografier, fältanteckningar och ljudfiler. Sedan har jag gjort uppföljande intervjuer med museipedagogerna, med lärarna och med eleverna. Så att då har jag ju fältanteckningar och så att säga intervjuanteckningarna också. Så det är 10 museipedagoger, det är 37 lärare och 620 någonting elever som har varit med i studien. Och det är Armémuseum, det är Medelhavsmuseet, Medelhavsmuseet i Stockholm som är med tillsammans med Östergötlands museum i Linköping och Historiska museet vid Lunds universitet. Det är väl det som ramar in. Och sen ska jag säga, det är ju de här traditionella museivisningarna jag undersöker. Den gamla hederliga, om jag får uttrycka mig så, en pedagog som leder en klass. Så det är grunden. Mm. Ja, precis. Och för att ni ska förstå samtalet som jag och Madeleine har då, så ska jag väl säga också att det projekt som jag kommer ur
har jobbat med under senare år, det som du nämnde, Charlotte, skolbarn relaterat till historiska miljöer, historiska platser. Det, jag har istället följt låg- och mellanstadieklasser. Så att Madeleine har ju jobbat med lite äldre elever, men barn i en skolkontext. Jag har jobbat med lite yngre barn då, också i en skolkontext. Och den här skolkontexten är ju viktig, för att man kan inte riktigt tänka att 10-åringar eller 18-åringar går på museum eller besöker en historisk plats på samma sätt om de gör det på sin fritid, om de går med sin mamma eller pappa, som om de gör det som del av en skolklass med en massa jämnåriga. Och det där tänker jag är väldigt... Det väcker en massa intressanta frågor, så att jag tänkte, Madeleine, kan du, som har, du har ju gjort intervjuer med en massa elevgrupper. Mm. Hur mycket skulle du, tänker du att elevernas upplevelser under besöken påverkas av resten av elevgruppen? Mm. Ja, i de här intervjuerna så märker man ju att man lyssnar in några stycken. Det är några huvudtalare, några elever som tar till orda. Och man faller in i, man instämmer i de här intervjuerna med varandra. Om det är någon som kommer på något nytt, och då tillsammans, ja visst var det så. Så man skapar ju det lite grann tillsammans i samtalet. Det är min upplevelse av gruppintervjuerna. Det är några som tar till orda, sen bygger man upp det tillsammans. Mm. Du har också liknande... Ja, nej men precis. För att jag har ju jobbat på liknande sätt som Madeleine. Alltså observerat de här besöken, dokumenterat dem och sen även gjort intervjuer i efterhand med elever och med de vuxna som har varit inblandade. Och jag uppfattar ju också att när man pratar med eleverna så är det en slags förhandling som genomförs dem emellan om vad det här besöket egentligen betyder, vad det är man tar med sig. Och det tycker jag är väldigt intressant, för att många gånger så har ju en alltså den vuxna läraren och den vuxna museipedagogen eller företrädaren för kulturarvsmiljön har ju en idé som den vill förmedla. Men det är ju inte säkert att det är det som eleverna tar emot. Eller de kanske inte liksom, de tar med sig andra saker helt enkelt. Jag vet inte, är det någonting sånt som du har lagt märke till, Madeleine, när du tänker på ditt material? Ja, de tar ju med sig, nu blir det så väldigt tydligt på gymnasiet, för att beroende på vilket program de läser så har de ju siktet inställt redan vad de är intresserade att lyssna på. Så till exempel så de som har gått praktiska program, frisörutbildningen, de har ju vid besök på Medelhavsmuseet verkligen kommit ihåg de olika frisyrerna. Då kanske man har pratat om ett genusperspektiv till exempel, men det är frisyrerna man har kommit ihåg. Bara för att ge tanke på att det de kommer ifrån, de är inkörda på att notera vissa saker. Och det gör de där, och det kanske inte har varit visningstemat, men det är det de tar med sig. Mm. Sen tänker jag också på någonting som kommit fram i de här elevintervjuerna. Och det är ju att när man har gått på observationen så har man kanske tyckt att oj vad passiva eleverna var. Men i en uppföljande intervju så har det kommit fram jättemycket. Och de har ju verkligen varit aktiva inombords. Men de har inte visat detta för museipedagogen. De har inte visat det i undervisningssituationen. De har haft jättemånga tankar och kommit med jättemånga frågor efterhand. Och funderingar. Mm. Så det är också något sånt som kommer fram i efterhand. Förutom att det har varit olika saker de har plockat upp. Kanske inte det som museet har tänkt. Men också att... Det har faktiskt landat när man kanske har tänkt att det inte har gjort det. Mm, just det. Alltså, precis det här, vad som landar, vad de tar med sig, tycker jag är så otroligt intressant. Mm. För jag har ju ett exempel när jag följde en skolklass som besökte ett skolmuseum. Och på det här skolmuseet så fick de genomföra en tidsresa
Och alla var förberedda på det. De hade till och med tagit på sig kläder som barn skulle kunna ta för 100 år sedan. Och så genomförde de här tidsresan, så kommer de alltså till skolsalen och ska låtsas vara elever för 100 år sedan. Och på plats då i den här lokalen så fanns ju griffeltavlor. Men dessutom dåtidens suddgummin. Och det vet kanske ni allihop vad det skulle kunna vara. Det handlar om hartassar. Alltså bitar av döda djur som de får använda och sudda med på griffeltavlan. Alltså en liten hartass. Och eleverna hade hört talas om de här hartassarna redan på förhand. Så att de var väldigt nervösa, en del av dem, inför att möta de här hartassarna. Sen när de väl satt där så var det inte lika otäckt, utan det var inte så stora och vassa klor och så vidare, utan det var liksom mer mjukt och skönt. Åtminstone är det så de som pratar om det, både på plats och sen efteråt. Men någonting som jag då tycker är väldigt intressant är att för de här eleverna, och här handlar det om lågstadieelever, de hade en jättestark upplevelse när de suddade med de här hartassarna. Men det kommer inte riktigt fram vad det är de egentligen tar med sig från den här upplevelsen. Alltså vad det är de lär sig av det. För att när jag intervjuar dem då, de får berätta om det här, så gjorde de överhuvudtaget inga referenser till hur samhället var för 100 år sedan. Det är som att det här mötet med hartassen är så stort att de liksom fastnar där utan att förstå sammanhanget där den här hartassen fanns. Och man kan ju tänka, alltså vi med vår livserfarenhet, vi kan så att säga reflektera över att ja, en skola där man använder hartass för att sudda, det är ju ett samhälle som är ganska fattigt. Det är kanske också ett samhälle där människor levde nära djur. Och det, där man tog tillvara på allt som fanns. Så att här finns att säga flera slutsatser som vi skulle kunna dra. Men barnen verkade inte klara av att dra de slutsatserna själva. Och det tänker jag är en väldigt viktig insikt, för att både för lärare och för museipedagoger så gäller det att, så att säga, identifiera den kontext, det sammanhang som barnen behöver förstå för att de verkligen ska få ut maximalt av de här mötena med föremål och exempel då som vi bjuder dem på. Vad tänker du om det egentligen? Det finns ett tillfälle när man pratar om barnsoldater på Armémuseum. Och där, när man nämner de här barnsoldaternas åldrar, att matroserna kunde vara alltså inte ens uppe i tonåren, att där är det någonting som då klickar an till dem, att de hjälper mig. Du sa att man kan inte, hur ska de förstå den här situationen? Men de är ju lika gamla som oss, kommer då den kommentaren. För där har man ju en ingång till hur de kan ta sig till det. Och då får man kanalerna ut till hur det är då, hur det är nu. Där får man jämförelsen, tanken kring relationen mellan då och nu och framtiden. Men att man behövde den där lilla nyckeln för att hjälpa dem att få ett sammanhang. Mm. Men annars, men när det gäller också de... när det gäller, vad ska man säga, gymnasisterna, så drar de ju, när man pratar till exempel om fältläger och olika kvinnoroller, att det faktiskt fanns kvinnor med ute i fältlägren, då är de lite, de är ju, om det är en aktiv klass, då drar de ju gärna parallellerna till vadå, det kommer lite skämtsamt kanske, är det kvinnan som ska stå och laga mat? Alltså du får de kommentarerna istället. Och då drar de ju en parallell till dagens könsroller, vad vi har för olika roller beroende på vilket kön vi tillhör. Så där poppar det upp i kommentarer under visningarna.
Och då drar de ju paralleller mellan då och nu. Men jag tänker också att gymnasister har ju också ett mer utvecklat språkbruk. De kan ju mer hitta begrepp, beskriva sina tankegångar. Så spelar det roll förstås också hur förberedda de är för det här som de möter. Och det tänker jag, det är någonting som verkligen har slagit mig utifrån min forskning då, att en del skolklasser som kommer till en historisk miljö, till ett museum, de har förberett sig jättenoga för det. De har kanske jobbat i 2 veckor med att läsa på dem på olika sätt, och sen gör de det här besöket och sen efterarbetar man det också. Och är det på det sättet det fungerar, då kan man vara ganska säker på att de här eleverna kommer att få med sig jättemycket. Och de får ju tillfälle, precis som du sa, Madeleine, att väcka frågor och diskutera frågor efteråt. Men jag har ju andra exempel i mitt material där en klass har getts ut på ett sådant här besök alldeles innan skolavslutningen till exempel. Och det finns inget utrymme, det kommer inte finnas utrymme att efterarbeta. Och det är inte säkert att de har förberett sig heller faktiskt speciellt mycket. Så att det finns ganska stor variation uppenbarligen i hur mycket, alltså hur väl integrerat de här besöken är i den ordinarie undervisningen. Och det finns också i min empiri när man pratar med lärarna. Det finns ju de här 2 uppdelningarna. Lärarna som verkligen kommer dit för lärandets skull, som där det är en plan med det. Sen är det de som kommer för underhållning. Man gör kanske något annat och så passar man på att lägga in det här museibesöket också. När man ändå är i stan så att säga. Så det finns ju 2 olika typer av besök. För jag tänker, när vi pratar om materialtyperna, då är det ju så här att som jag sa inledningsvis, att i olika museimiljöer, man har ju olika samlingar, varje museum har ju sin samling, och den här samlingen, karaktären på föremålen, den är också, möjliggör också lite grann vad man kan arbeta med, vilka program man kan ha. Och jag tänker att det finns, när man tittar på autentiska föremål, då används ju de ganska ofta i det som vi också kallar för, som jag kallar för i min studie, för det analytiska perspektivet. Alltså man kör de här källkritiska resonemangen och frågeställningarna. Och där fungerar det alldeles utmärkt. Men det finns en baksida, eller en svårighet, en utmaning i det här, de autentiska föremålen och gymnasisternas möten med det. Och det är att man tenderar att tappa det källkritiska tänkandet. Och då finns det i mitt material, både från lärare och från elever, när man säger att ja, men det är ju det riktiga föremålet, det är på riktigt, det är sant. Och då kommer vi in på såna här svåra frågor som tolkningsföreträde. För att museet har ju tolkningsföreträde. Man väljer vilka föremål man vill visa. Man väljer hur man vill ställa upp dem i montern. Man väljer designen på hela utställningen och vad det är man väljer att trycka på. Men just när det gäller det här med det autentiska materialet, då finns det... Det finns i mitt material ett tydligt mönster som visar på att de tenderar att tappa det källkritiska tänkandet. Museet har en väldigt makt, en makt faktiskt där, vad man vill förmedla. Så det är väl en utmaning, tänker jag, i de här autentiska föremålen i materialen. Och omvänt, då slår det emot de här uppbyggda scenerna också, eller uppbyggda scener, föremål som har producerats från vissa utställningar, att det är ju tillsammans med autentiskt material. Då tar det liksom med sig den här autenticitetsfaktorn, att ja, men allt som är på museet är ju sant. Och det finns ju studier som också visar hur högt man tilltron till museets sanningshalt, eller vad vi ska kalla det, som råder bland gymnasister och skolelever.
Så där är det ju, där är någonting, en utmaning skulle jag vilja säga. Är det något? Ja. Ja, men jag tänker vi ska släppa in de andra om en liten stund här, men en sak som jag har funderat ganska mycket på, det är också i vilken utsträckning som lärare som tar med sina elever till ett museum eller en historisk plats, i vilken utsträckning som den läraren egentligen har samma idé med besöket som den som tar emot dem. För att jag har väl upplevt några gånger att det där inte har sammanfallit riktigt. Och jag kan ta ett exempel. Strax norr om Linköping så finns det en aktiv hembygdsförening som de har bland annat ett torp som de sköter om, och det finns en gammal kvarn som de regelbundet liksom sätter igång och mal mjöl på gammalt vis och så vidare. Det där är ju jättespännande, så att det kommer då skolklasser som är med där. Och jag har ju följt besök på den platsen. Och då har jag uppfattat att hembygdsföreningen som sköter hela anläggningen och det här evenemanget, de vill ju berätta om hur människor levde förr. Så det handlar om dåtid i deras tolkning. Men en del av skolklasserna som kommer dit, de kommer egentligen inte dit för att det handlar om dåtid, utan de kommer dit för att de är intresserade av skörd och hur man bakar bröd, hur man får fram bröd. Så att de har en annan ingång. Då handlar det inte längre om det vi skulle kalla historia, utan då handlar det ju om någonting annat. Så att nu finns det ju ingen själv absolut motsättning mot de här perspektiven, men bara för att illustrera att man kan ha ganska olika ingångar. Och jag har andra exempel där lärare har berättat för mig att de trodde att de skulle möta en viss typ av berättelse, men de har fått en lite annan typ av berättelse. Och det har ju hängt ihop då, åtminstone delvis, med att de inte på förhand har kunnat prata med just den pedagog som tar emot dem. Utan det finns förväntningar både hos besökarna och hos de som tar emot besökarna. Men de förväntningarna överensstämmer ju inte alltid. Nej. Och det här med förväntningar på museibesöket, det handlar också om dels om innehållet, men det handlar också om förväntningar om interaktion. Och interaktionen mellan då att vi ska ha aktiva besökare som är med museipedagogen, man för ett samtal kanske tillsammans. Och då är det ju så att i mitt material, då säger ju eleverna rent ut att vi kommer till museet för att lära oss. Vi ska lyssna och museipedagogen ska prata och lära ut. Så här finns ju en föreställning om hur det här museibesöket ska gå till. Och då tänker jag, då kan man prata om, alltså, är det en museispecifik genrekompetens som man talar om här. Alltså det handlar om invanda beteenden. Så här ska vi bete oss på museet. Och det är någonting som kanske museiatmosfären stimulerar och som museibesökarna själva reproducerar. Så att oavsett hur mycket museipedagogen kanske sliter för att få in eleverna att vara delaktiga och vara med på noterna, så vill de stå och lyssna. Och då är det kanske där museipedagogen har en förväntning på att nu ska vi göra det här tillsammans, medan eleverna har en förväntning på att vi ska vara passiva och lyssna. Och det blir också ett möte som kan bli väldigt jobbigt. Så att ja, förväntningar på hur museibesök ska gå till, det är också en sådan, inte bara innehållet utan rent interaktionen. Vilka roller har vi? Jag kan lägga till bara en sista sak apropå det här med de
kanske divergerande förväntningarna. Jag nämnde ju en tidsresa förut. De här eleverna som kom och fick sudda med en hartass. Då skapade ju pedagogen som tog emot klassen, skapade ju illusionen av att de befann sig för 100 år sedan. Men de som verkligen bröt den här illusionen, det var inte eleverna utan det var deras medföljande lärare som hade med sig varsin iPad som de gick runt och fotograferade med. För de dokumenterar ju det som sker i skolan. Och i och med att de dokumenterade på det här sättet så hade de, så skapade de ett slags material som möjliggjorde en del uppföljningsarbete. Så att, alltså det är lätt att förstå att de här lärarna gjorde på det sättet. Men samtidigt så gick det ju helt och hållet emot det som den mottagande pedagogen önskade. Så det här är ju ett exempel också på hur man från museets eller kulturarvsmiljöns sida kan ha vissa idéer. Och från skolans sida kan man ha andra idéer. Och har man inte väldigt tydligt kommit överens om det här så, då kan det ju hända sådana här saker. Mm. Men Charlotte, jag tänker att klockan närmar sig 15:45. Så att... Ja,